Diyorum. Hayır. Geri geliyor. Fucking the beer. What the? Nej, tog stegen. Turn mid. Sort of it is No te enfermes.
Det är tråkigt alltså. Två pers fast på. Ser bara inte dö på vägen till dag också. Jävlar vilken bra boost! Ut i dörr. Håll. Tack, Rixim. Tänk en lång. Alltså. Ja, okej. Okay. Nej, jag går där. Jag spelar klart med. Det är lång, det är lång. Out. Bomb, bomb. Nice, Maxi. More. Ups, just done. Vad är det enda jag behöver? Är det varmt eller? Ja, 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 Hey man. What the fuck, Tupac?